Ja, då är det så att vi ska hämta upp vår första gäst till Alliansloppet, Carpool. Det är ju ingen mindre än, jag får säga att det är Sveriges bästa skidåkare för tillfället, Kalle Halvarsson. Han gör premiär och debut för oss. Så vi ska hämta Kalle och ta en tur och förhoppningsvis få reda på något som inte vet om Kalle sedan tidigare. Så det ska bli super, superspännande. Dagen till ära är han i Trollhättan. Så vi ska plocka upp han här alldeles strax på Hotell Kung Oscar. Han bor. För er som inte vet så är ju Kalle, Kalle kör ju landslaget, har gjort det i många år. Och han lär fortsätta med det. Han kör också Alliansloppet som tur är. Ja, men här har vi han. Tjena, tjena. Tjena Kalle. Välkommen. Tack. Till premiäravsnittet. Ja, spännande. Hur är läget? Det är bara bra. Det är lite speciella tider nu, men det är bra ändå. Ja. Vad gör man som skidåkare i dessa tider? Ja, det blev ju lite konstigt slut på säsongen. Ja. Med det här corona och allt som är nu. Ja. Men jag försöker väl träna på hemma. Jag tränar ganska lite egentligen. Ja. Men jag bara håller igång det liksom. Ja, nu blir det ju den här mellanperioden. Eller egentligen kom ju den lite igång för tidigt nu då, men alltså till när man ska ha vila egentligen i april så blev det ju lite för tidigt. Ja. Så då får man liksom, fick man ju nu bara acceptera att det blev inga mer tävlingar och så blev det bara träning. Det blev ju tomt. Ja, men lite tomt och jättekonstigt av allting. För ni var ändå där och vände va? Jo, vi tog oss till Kanada och var där i 2-3 dagar innan vi fick vända på skutan och åka hem igen. Ja. Så det var en... Men det blev speciellt allting och en tomhet och jag tycker det var lite synd. Jag hade ju en liten tung säsong så där, men kände att jag var lite på gång på slutet. Ja. Så det var lite synd, men det är som det är. Får hoppas nu att det går bra för att de kan få ordning på det här. Ja, ja. Det är ju en otroligt konstig situation. Alltså. Mm. Men du, vi ska prata lite träning också. Det måste vi göra när vi har en sån atlet i bilen. Och då får vi ha lite nördiga fakta här va? Om vi börjar med bänkpress som är en otroligt viktig gren i skidåkning. Ja, det är väldigt viktigt. En viktigaste styrkeövning skulle jag säga. Ja, men det är väl det. Vad tar du i bänk? Nej, det är inte så bra. Men det är väl ganska bra bland skidåkare kanske. Ja. Jag tror jag har tagit 120 i bänk. Det är ju bra. Ja. Det kan inte vara jättemånga som tar mer. Bland skidåkare kanske det inte är så många. Vet du någon som tar mer? Nej, inte vad jag vet. Nej, men jag skulle gissa på att det är säkert någon. Kanske någon av de här sprinterkillarna som är ganska grov. Ja, ja men du, det var otroligt imponerande. Det hade jag nog faktiskt inte gissat. Men det är klart. Vad du gissar bara? 60? Nej, men jag tänker 100 är rätt så... Oj, oj, oj. Det var väldigt... Det var fint att du vinkade den där. Ja, men 100 är rätt så bra. Nej, jag ser ju att du är rätt så krallig, men 120 är imponerande. Ja. Om vi kommer till käk då, nu har inte det med träning att göra, men man måste ju, det är mycket utgifter så man måste käka mycket. Har du någon specialgrej sådär som du käkar? Inte jättemycket, jag äter väl egentligen det mesta, men är det någonting som jag liksom kanske har eget så är det väl min gröt då, som jag har ganska mycket grejer i. Som jag började med de senaste åren. Jag har egentligen inte haft det jämnt utan det är nu på slutet jag har ganska mycket olika grejer i gröten. Då är jag nyfiken, vad har du i gröten? Jag börjar ju alltid med att hälla i typ halva tallriken. Jag har en ganska stor grötallrik då. Och då har jag i princip nästan halva har jag med frysta blåbär. Ja. Som jag värmer på lite så att inte gröten ska bli så kall då. Ja, just det. Jag vill inte äta kall gröt. Men börja med det. Sen gör jag ordning gröten. Börjar göra gröten. Liksom. Så häller jag på blåbärna. Häller jag på massa olika frön. Alla de här frön heter. Jag har så dåligt koll vad de heter. Men pumpafrön. Ja, just det. Solrosfrön. Ja, linfrö. Och... Linfrö, ja precis. Ja. Och vad är det mer? Och sen har jag nötter på det sen.
köpa. Lite cashewnötter och lite, vad heter de då? Ja, valnötter. Ja. Ja. Ja, men det är gott till. Ja, lite så. Och sen toppar jag med lite honung. Och sen häller jag över gröten och blandar ihop det till. Har du mjölk, vanlig mjölk liksom, eller? Ja, sen då blir det en röra av allting då liksom. Den blir ju lila gröten då, tack vare blåbärna som blandar ut det. Och så blir det, ja, ganska bra. Jag tycker den blir en fin blandning när man har med de här fröna och nötterna. Ja, men det låter rätt gott. Ja, ja, men den blir bra faktiskt. Inget ägg eller? Nej, nej, inget ägg. Det är att jag vill sidan om. Ja. 3-4 ägg i äggröra vid sidan om. Så gärna färskpressad juice till det. Och 2 mackor. Ja, ja. Skönt. Ja, så det är en ganska ordentlig frukost. Ja, jag gillar det. Ja, frukost tycker jag det är viktigt att få en, ha en bra frukost. Det är viktigt för mig. Nej, jag håller med. Det är underbart. Så. Men gröten är ju lite... Ja, den vill jag få till bra. Ja. Formtoppning. Gör något speciellt för att formtoppa liksom? Som du har som tradition liksom, inför en viktig tävling? Nej, egentligen inte så mycket nu för tiden. Jag hade ju alltid en grej jag gjorde för... Ja, för flera år sedan nu egentligen, när jag var yngre. Då körde jag alltid, vi kallade det för supraintervaller när jag gick på skidgymnasiet. Då är det att man smäller på och så kör man väldigt hårt i början, 30 sekunder, allt vad man har egentligen. Ja. Och sen efter 30 sekunder, då drar du ner tempot och så åker du liksom ungefär lite under tävlingsfart. Så du liksom, du drar på dig mjölksyra i första 30 sekunderna och sen drar du ner då, så ska du klara att åka med mjölksyran liksom. Ja. Och det där kommer jag ihåg att jag fick för mig någonting om att det där blev jag i bra form av när jag gjorde det innan tävlingar. Ja. Hur många sådana körde du då? Ja, 4-5 stycken och de tog väl typ 2-3 minuter kanske. Ja. Ganska, inte så långa, 3 minuter kanske. Ja. Och så 4-5 stycken. Så, ja, just det. Så det var inga långa intervaller utan någonting. Men bara att man fick det här smälla på hög fart och sådär. Och jag vet inte, jag kanske borde dra igång det igen. Ja, men absolut. Och... Får man till dem om man känner sig lätt i dem så är det ju bra för alltså, psyket. Ja, ja verkligen. Det sitter ju mycket mentalt i det tror jag. Man hittar en grej så är det liksom... Absolut. Ja. Känner du igen att det är allianslagsbanan vi kör? Ja, jajamän. Det var ju några grabbar här ute, Outland och hans polare, var ute och åkte 32 mil här om dagen. Ditt längsta träningspass, det kan vara cykel eller skidor eller vad som helst. Ja, jag är nog ganska långt ifrån Auckland och den placen. Det är långa träningspass. Det låter ju vettigt faktiskt. Ja, jag har nog kört 6 timmar som längst tror jag. Ja. Vi räknar ju mycket timmar. Ja, och då har jag ingen aning om hur långt det var då. Men då har jag ju kört sån här som vi kallar för crosspass. Att man, det är inte att man ut och åker motocross utan att man... Ja, riktigt. Det hade ju varit roligare. Ja. Nej, men då... Då kör man kombinerar. Man kör löpning, kanske rullskidor, kajak. Men ni har liksom ingen vila emellan utan nej, du bara byter? Nej, man byter och så kanske man bara slänger i sig något litet käk emellan. Ja, ja. Men för att ut och springa i 6 timmar, det sliter nog mer än vad det ger tror jag. Exakt. Men då, så jag gillar sådana pass. Ja, ja men det är ju roligt faktiskt och det är ju väldigt gott att äta efter sådana pass. Ja, det är väldigt. Och sen är det så skönt att ha... göra såna här långa pass, för då kanske man, då börjar man ju oftast ganska tidigt på morgonen. Ja. Och sen är man typ klar 2:00. Ja. Och sen är man ju ledig resten av dagen. Ja. Då har man gjort, och så har man gjort ett riktigt bra pass. Ja, exakt. Jag tränar inte på den nivån, men jag gillar också att köra ett långt pass och istället för att ha ställtid och dubbla, man ska byta om och hålla på. Ja, precis. Ja. Det är lite så cyklisterna tränar. Ja, men absolut. Någon superskill då? Och det kan vara ju någon vad som helst, något som vi inte visste att du var riktigt bra på. Mm. Ja, det skulle väl vara biljard då. Biljard? Ja, där tror jag är bland de bästa i världen nästan. Det är biljard. Så pass. Ja. Är det, har du liksom tränat speciellt eller är det, vad kommer det sig att du har blivit så bra? Nej. Ja, jag har väl kört lite när jag var yngre och sådär. Men det har blivit mycket spel på slutet. De senaste åren har det blivit mycket spel. Och ja, nej, det är jag riktigt säker i faktiskt. Det är ju snäppet bättre i biljard än vad jag skidor slisar på. Ja, då är det riktigt bra. Ja, roligt att göra. Det får vi nästan prova. Ja, vi ska spela biljarden då. Ja. Träningstimmar är ju många fascinerade över. Många motionärer och elitmotionärer. Hur mycket tränar du på ett år? Jag förstår att det kanske varierar beroende på man för säsong eller år. Ja, det är det. Det varierar lite av hur mycket man missar. Och så här. Men jag ska gissa på att alltså, om man blir sjuk eller...
ja, nu blir det ju som den här säsongen blir också nu med avslutningen här så. Men jag ska gissa på att jag ligger någonstans mellan, eller jag vet att jag ligger någonstans mellan 7 till 750 timmar om året. Så det är inte så här, det är inte något extremt. Nej, det är ingen sån by. Nej. Men jag tränar nog, jag vet inte, det känns som att de som tränar väldigt mycket, de kanske tränar mer under säsongen liksom. Ja. För jag tror att jag ligger nog på samma träningsnivåer som de som tränar kanske, ja, men 900 timmar. Ja. Ungefär som de tränar under sommaren. Ja. Men sen kanske det är att jag vet inte om jag tränar lite mindre under säsongen när jag väl tävlar. Ja, okay. Skulle jag gissa på. För ja. Jag vet inte om det är, ja. Ja, men är det så att du är ju ganska bra på sprint också? Är det så att sprintåkare tränar lite mindre volym för att de är i behov av att ha mer pulver liksom, eller finns det någon sån grej? Ja, jag vet inte om det kanske har att göra med också att man åker, eller jag tänker i alla fall att jag åker ju det mesta. Så jag, när jag väl är frisk och tävlar, då kör jag ju både sprint. Ja, just det, att du tävlar så mycket. Ja, liksom. Då blir det väldigt mycket tävling och då är det som, då har man inte så mycket tid till att träna egentligen. Eller liksom, man hinner ju träna typ på när man kommer hem, ja men då ska man nästan lite halvvila på måndagen. Och sen är det tisdag och onsdag. Sen åker man oftast iväg på torsdag igen. Så det är svårt att få ihop den här träningen. Ja, det förstår jag. På sommaren går det ju bra. Då kan man ju träna jättemycket. Ja. Och på hösten liksom. Men ja. Nej, jag vet inte. Ja, men då finns det ju, det finns lite mer volym att hämta då. Det gör det absolut, ja. Så vi får se då hur det blir, vad vi ska lägga upp för plan den här sommaren. Ja, men absolut. Spännande. Du, vi kommer till musik. Jag älskar musik. Gillar du musik? Jag gillar musik. Jag lyssnar nästan jämt på musik när jag tränar. Ja, det gör du. Ja, så länge jag är själv då lyssnar jag nästan på musik jämt. Ja. Det gör jag. Inte så mycket poddar och sånt utan mer musik? Nej, inte så mycket poddar. Nej, det blir egentligen bara musik. Jag liksom tycker det är lättare att träna till det. Ja. Sen är det, ja, det är väl all möjlig musik egentligen. Är det mer mello eller är det mer rock? Nej, det är inte mycket, det är inte mycket mello, det blir det inte. Nej. Det slinker in någon sån låt kanske ibland också, men det är, jag nischar inte mig mot mello, det gör jag inte. Utan det blir lite mer, det blir ganska mycket rock blir det. Ja. Inte så mycket sån här, det är ganska mycket 80-tals rock av det hela också, 70-80-tals rock. Ja. Möjligtvis lite in på 90 också. Men det är lite äldre rock jag gillar. Var kommer det sen? Jag vet inte. Jag gillar det. Det är nog för att jag gillar den liksom, mer den rocken de gjorde på den tiden. Ja. Alltså, jag vet inte, jag har bara fått för mig. Det är kanske man har fördomar, men det... Du har fastnat i 80-talet. Ja, precis. Jag är född på 80-talet. Jag fastnade redan första året, det sista året på 80, när jag föddes. Nej, men jag vet inte. Jag gillar inte sån här skrikig rock. Utan det ska vara riktig, man måste säga, alltså riktig musik och att någon sjunger och på riktigt liksom. Och du lyssnar inte svin mycket på någon som growlar heller? Nej. Nej, då vet jag inte. Nej, då det tycker jag är hemskt alltså. Inget illa menat mot dem som lyssnar på det, men det... Nej, det är inte riktigt, det är inte riktigt min grej. Nej, jag kan ju gilla om det är någon slinga i det där musiken är otroligt aggressiv. Sådär. Men generellt när man inte är bara... Det får inte bara vara något skrik. Liksom. Det... Nej, jag är nog lite lik. Jag är svindålig på att growla också. Ja, det tror jag också att jag är. Alltså. Jag har inte tränat så mycket på det. Nej. Du, om vi ska välja en sång då och lyssna till. Vad skulle det vara? Ja, alltså just nu, alltså eftersom att jag är inte liksom fast i något band sådär, men jag är, just nu så lyssnar jag ganska mycket på Guns N' Roses. Ja. Ja. Om vi ska ta en låt som du taggar igång till, vad skulle det vara? Ja, då skulle Guns N' Roses fan skulle väl tycka att man är tråkig, men då skulle jag ta Welcome to the Jungle ändå. Men det är ju inte tråkigt. Det måste ju vara. Det är ju bra drag i den liksom. Det är svårt att inte tagga igång till den låten. Ja, då måste man ju sova riktigt. Ja, då har man tagit många sömnpiller om man inte kan tagga igång till den. Vi tar och drar på den här då. Det här börjar liksom dra ihop sig lite på sista varvet. När man vet att det vänder och ska gå tillbaka. Liksom. Ja, och det blir lite upp för det. Ja, precis. Här vet man att det börjar hända saker. Det finns ju ingen som kan tycka att den här låten är dålig. Jag håller med dig.
får lyssna lite då. Jag blir sugen att träna när jag hör det här, eller tävla. Ja. Alltså man blir sugen på att ta i liksom. Ja, ja. Så mycket bättre än så här, eller? Nej, det är inte det. Det är grymt när jag hör det här. Nu har jag på. Det var en bil som svängde. Va? Det var en bil som svängde. Ja, den är grym. Ja, den är grym. Ja, det är ju rock alltså. Det. Ja. Ja, grymt. Men hur långt in på start liksom, lyssnar du på musik? Mm. Alltså, det är ganska sällan jag lyssnar på musik nära in på en start i en tävling. Mm. Det gör jag faktiskt inte. Kanske jag borde börja med egentligen. För jag som sagt, jag lyssnar ju väldigt mycket på när jag tränar och så här. Att jag taggar ju igång av sån här rock och liksom, när det är bra drag i det. Ja. Men det kan ju vara coolt. Då vill jag ju ta i mer liksom, när man ibland kan det nästan vara lite farligt när man lyssnar på för bra musik när man tränar. Speciellt om man ska vara ute på ett lugnt pass. Ja, absolut. Och det är väldigt ofta det händer för mig att jag kommer på mig själv att nu går det alldeles för fort. Ja. Jag kommer liksom ur, det spårar ur. Det. Och så, ja. Ja, du vet vad jag menar. Ja, absolut. Absolut. Det står distans 3 timmar och så. Helt plötsligt om man lyssnar på en timme på Guns N' Roses och det har gått inte distans. Nej, exakt. Ah, ja, men herregud. Det är ju skönt. Alltså det är ju roligt att bli så taggad av någonting. Det är ju en skön känsla. Ja, absolut. Du får väl spela något. Du kan få sätta på Melodifestivalen då när du ska köra långt. Ja, då blir det Mello istället kanske. Ja, men då har vi kommit till nästa punkt då som är The Dark Side. Vad har Kalle för något att berätta som vi inte känner till? Oj, det finns ju mycket att berätta. Alltså, men jag vet inte riktigt hur långt vi ska dra det här. Vart ska vi lägga oss på för nivå, tycker du? Ja, men ta något. Prova. Är det någonting något dumt jag gjort? Eller någonting? Ja, men någonting som du känner att... det där. Någonting onödigt? Ja, men ish. Ja, det finns så mycket att välja och plocka av alltså. Jag skulle kunna skriva en bok om allt dumt man har gjort. Ja, men det kanske vi får ta sen när du är färdig med karriären. Har du ingenting i liksom tävlingssammanhang som har skett? Jo, det här är många år sedan. Jag har gjort många dumma grejer inom tävlingar också, och så här klantiga grejer. Men den här var ju rent och sagt bara dum liksom. För vi hade åkt upp till Gällivare och var där på tävling med, och det här var när jag gick på skidgymnasiet, så jag var junior då. Och jag hade gått vidare i en sprint där uppe och i prologen då. Och sen när det var dags för finaler, då sitter jag inne i helt nonchalant i Vallaboden och äter Pringles. Medans de grabbarna i mitt heat som jag ska tävla mot står på startlinjen och väntar på mig. Så det får komma ner en funktionär, någon, eller om det var någon av vallarna, kommer in i våran Vallaboda och liksom försöker förklara för mig att du ska på start och det är nu liksom, de står och väntar på dig. Då står jag där med liksom Pringles-burken i handen inne i Vallaboden. Då blev det bråttom. Men jag hann till. De var faktiskt snälla och lät mig köra.
Men det var lite pinsamt. Då hade de stått och väntat ett tag faktiskt. Hur gick heatet? Det kommer jag inte ihåg, men jag tror det gick ganska bra. Jag blev säker på pallen där, tror jag. Du hade ju laddat med Pringles. Ja, då. Ja. Vi var ju snabbt. Det var ganska dumt. Ja, det var det faktiskt. Ja. Ja, jag håller med dig. Men de flesta som känner mig blir säkert inte förvånade. När det handlar om tid och så är lite, jag var ju ganska slarvig med sånt. Ja. Det kan inte vara bra på allt. Nej, nej. Tyvärr. Det är bra. Det är, man bara så bra på tider som man kommer i tid till starten, ja, så funkar det. Man, ja, är ju svårt om man är så dålig på tider som man inte kommer, ja, till start. Ja, då är det. Ja. Och så dålig har jag ju varit faktiskt några gånger. Att jag har missat starten. Men det har ändå blivit bättre eller med åren? Ja, det har det. Jag aldrig faktiskt. Ibland har jag så här drömt mardrömmar om att missa starten, du vet, på världscup eller så här ett, ja, VM-lopp. Det kan jag ha drömt mardrömmar om. Ja. Att man inte hinner till start. Ja, men det kan man nog många känna igen sig, ja, du vet, när man ligger, ja, men du är inför Vasalopp eller, ja, vad som helst. Man bara, tänk om jag inte vaknar. Ja, precis. Men Peppa, jag har aldrig faktiskt missat en världscupstart. Nej. Nej. Ja, det är ju grymt. Ja, jag aldrig, det får jag ju vara nöjd med tanke på vad jag liksom, ja, hur jag är med tider. Liksom så här, eller hur, för jag är ju disträ. Ja. Jag är en ganska disträ person. Alltså det är mycket tankar som går i huvudet hela tiden. Liksom. Lite för mycket, tror jag. Det är, ja, därför jag blir. Ja, men så är det. Vi har ju alla våra sidor. Ja. Det är få som är perfekta. Ja, precis. Jag är så nära perfekt man kan komma. Då är det förutom tider. Det, vad roligt att du känner så själv. Det är ju viktigt. Vi har ju två grejer. Du är världens bästa biljardspelare. Ish. Och så är du så nära perfekt man kan komma. Ja, men du, ja, det kommer ju fram grejer här i intervjun som man inte riktigt var beredd på. Det är den dark side. Ja, precis. Vad skulle du säga var mest förvånande? Ja, det var att Kalle var helt perfekt. Ja, det är underbart. Ja, det är roligt att vi är två i alla fall, för jag trodde att jag var ensam väldigt länge. Men att man var perfekt. Jag träffade en till. Om vi ska avsluta med något då, om du skulle säga något om dig själv, säga vad du vill, vad skulle det vara? Time to shine kallar vi punkten. Time to shine, ja. Jag vet inte riktigt, Ja, vad ska man säga om sig själv egentligen? Det är väl, om jag är ute, tänker du hur man är som person liksom? Ja, men vad som. Tycker jag är en ganska lugn person på ett vis, men på ett annat vis inte speciellt. Nej. Ja, men jag absolut. Ja, men det är du är ju i vissa situationer jävligt obrydd, men så ser man ju också att du kan alltså växla upp om man säger så. Ja, exakt. Ja, men jag är ju väldigt jag är en person som gillar att göra aktivitet eller liksom hålla igång. Ja. Och speciellt jag utövar olika sporter och ja, men vi snackar om biljard, åka och spela biljard, åka och spela golf, åka och spela innebandy. Ja. Allt mycket liksom, fotboll. Jag vill gärna göra saker. Så fort jag får en ledig stund så vill jag gärna liksom klämma in och få in någonting och göra något kul. Sådär. Du skulle vara väldigt dålig på karantän, misstänker ja. Jag. Ja. Jag skulle, då kan jag också, då lägger jag av som farfar lägger av. Ja, jag förstår det. Då ska jag få panik alltså. Ja. Men samtidigt kan jag ju ta det lugnt också. Ja. Men ja. Om du skulle få välja en sport då? En sport förutom skidor, vad skulle det vara? Fotboll. Fotboll? Ja, alla dagar i veckan. Höll du på med det länge? Ja, när jag var yngre höll jag på med fotboll. Vilken position? Jag blandade lite mellan mittfältare och forward. Ja. Mitt fält passade rätt bra, för jag kunde ju springa i all evighet. Liksom. Jag var ju rätt bra på att springa när jag var liten och hade ju bra uthållighet. Så jag kunde liksom, orkade ju springa uppåt, vara med i anfall och även springa med hemåt i, liksom, i försvaret. Speciellt då när man spelade på sju manna. Liksom. Då var man ju överallt. Om man skulle ta en förebild. En idrottare, har du någon idrottare som har varit en förebild? Det behöver inte vara en skidåkare liksom, men någon idrottare som tycker du är shit, den där eller hon eller han eller? Nej, alltså det är ju ganska speciellt för att många har ju där, hade ju där när de var små, men jag var så jäkla inne i mitt eget liksom. Alltså alla sporter jag utövade själv, jag såg liksom inte så mycket
vuxen sport när jag var liten. Nej, alltså, förstår du? Att man, jag tittade inte på sport när jag var liten. Utan då var jag så ivrig att jag skulle göra någonting själv. Liksom. Ja. Det var ju, jag hade inte tid för att titta på någon annan. När de utövade sport, det skulle jag själv utöva. Ja. Och det var så här att försöka bli bäst i allt. Liksom. Ja, ja. Och... Ja, nej, det är mer på senare år jag liksom har sett så här, ja, men kan verkligen kan se vilka liksom vilka jäkla stjärnor liksom, ja, i olika sporter och tycker att det är coolt liksom, med de som är riktigt bra och liksom, eller de som verkligen ger allt liksom för sin idrott och, ja. Ja. Jag är ju, som sagt, jag kollar ju på väldigt mycket sport överlag nu för tiden. Ja, men grymt. Det har varit superroligt att prata med dig och fått med lite dark side och fått lite tips på gröt och sådär. Ja. Nu har vi en punkt kvar bara. Oj. Och det är att, har du sett Top Gear? Ja, det måste du ha gjort. Ja. Ja. Då har de ju The Stig där som kör bilar. Mm. Vi har ju en Stig som kör stakmaskin. Ja. Så alla vi intervjuar kommer behöva köra 100 meter stakmaskin. Ja. Så det ska du få göra nu. 100 meter? Ja. Ja. Så det är ju rätt. Det blir aldrig riktigt jobbigt. Nej, nej, nej. Ja, det blir jobbigt. Ja, men det blir det. Men det, är inte, men det går det så inte, fort. Ja, det är inte som 500. Vad snackar vi om, 8 sekunder eller? Nej. För mig. Ja, när du pratade om det förut så att jag skulle tänka 7. Så det blir sista punkten. Ja. Men grymt. Det har varit grymt roligt att intervjua dig. Mm, det var riktigt roligt att få åka runt här också, runt Alliansloppet-banan. Ja. Ja, det har du inte gjort på det här sättet kanske? Nej, inte i bil riktigt. Nej. Utan man har ju bara åkt rullskidor runt. Ja, exakt. Men fint att se det så här också. Ja. Tre, två, ett, stopp! Jag kan det! Aja! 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 Nej. 16,9. Fan vad dåligt.